När Ljungström och Magnus Uggla medverkande i en oförglömlig säsong av Så mycket bättre, 2012 gjorde den senare låten till sin. Ugglas cover låg på svensktoppen i 3 års tid, totalt ofattbara 161 veckor. Jag och min far är också titeln på Kung för en dag, sångarens senaste projekt, SVT-programmet som han gör tillsammans med dottern Agnes Magnusdotter Uggla. När du och nyligen gästade Carina Bergfeldts talkshow i SVT berättade Magnus Uggla om vad som gjorde honom orolig, redan under inspelningarna av det första avsnittet i programserien. Produktionen var i Indien och filmade, när orosmolnen hopade sig på rockstjärnans himmel. Vi skulle ju åka till Indien och filma och det är skräckscenario att åka till Indien, för mig i alla fall. Alltså det är ju så smutsigt där, jag känner inte en enda människa som har varit i Indien utan att bli magsjuk, sa Magnus Uggla i Bergfeldts talkshow i SVT. Han fortsatte, att jag skulle få sepsis, liksom. Jag hade nämligen skavsår på fötterna, och jag har en kompis som fick blodförgiftning av ett skavsår som det kom skit i, säger han. Agnes berättade då å sin sida att hon tyckte pappans reaktion var lite överdriven, inte minst med tanke på att han hade skor på sig. Ja, men jag kände ju hur hela det där bajset sipprade in mellan tårna, säger Uggla, som lyckligtvis klarade sig och inte blev drabbad av sepsis, i SVT. Under sin resa har far och dotter Uggla gett sig iväg med filmteamet för att tillsammans möta sig själva, varandra och världen. De har utforskat ämnen som kärnfamiljen, andlighet, åldrande, skönhet, emigration, dejting och populärkultur. Men nu är det slut på programserien. Under torsdagskvällen sändes det sista avsnittet för den här säsongen av Jag och min far, och det är i skrivande stund osäkert huruvida det blir en fortsättning. Detta har SVT ännu inte berättat. Thank you.